Tja, Swedac här. Det är väldigt ofta folk frågar mig vad jag brukar ha med mig när jag är på väg ut och så, för att man ser mig alltid med min väska, nämligen den här. Idelax står på den, inte Swedac, men alla vet ju att det är jag ändå. Nej, så jag tänkte väl ta och visa lite enkelt och snabbt vad det är jag brukar ha med mig i väskan när jag ber mig ut på olika saker. Jag vet inte om kameran lutar lite konstigt här, men skit i det. Så att vi får se vad jag lyckas gräva upp här som jag brukar ha med mig. Det är väldigt viktigt att alltid vara förberedd för diverse saker. Till exempel en snus behöver jag alltid. Den här räcker ungefär en kväll. Ja, man behöver lite näring, så ett paket K har jag alltid med mig också. Man vet ju aldrig om det är någon som vill utmana Tokyoken när han är med, så att då slänger man fram lite K. Alltid bra med sig. Ifall det är någon gofffest eller något sådant, så kan man ha med lite tuffa briller. Alltid mycket bra att ha med sig. Är det någon kvinna som är ute i nöd eller så, så vill man ju rädda henne under täckmantel, så det är väldigt bra att ha en spindelman, en mask med sig. Alltid ha den i väskan. Lite Ahlgrens bilar ifall man behöver skjuts och inte riktigt lyckas ta sig hem. Slänger man sig på en sådan, zush, så är det, eller så slänger man i sig hela påsen och får energi och kan springa hem. Ett måttband, det är också väldigt bra faktiskt, för att ifall det är någon som kommer fram till en och säger typ Swedac, åh du är så stor på YouTube, så tar jag fram måttbandet och säger hur stor? Ifall man sitter och tittar på en snyftig film, så får man ju ha lite servetter med sig så man kan... Det är så svårt. Givetvis husslor, mycket viktigt att ha med sig. Alltid minst 1,5 liter. Alltid. Den här är väldigt viktig när man heter Swedac. Min käpp måste jag ha med mig. Jag går ganska så okej, men är det så att det blir jobbigt för benen så behöver jag min käpp. Därav så har jag alltid den med mig också. Vad har vi mer? Ifall man skulle hamna på någon dålig fest, så tar man med några favoritfilmer. Vi har ju då till exempel Tin Man, mycket bra. Shaun of the Dead, helt underbar. Hellraiser, mycket bra att ha med sig. Ska man alltid ha Evil Dead-trilogin, alla tre filmerna. Helt underbar är den. Här är en bonusdisk också med en helt annan version som inte många har sett faktiskt. Sen har vi Logan's Run. Jag har inte ens packat upp den, så rädd jag är om den. Helt underbar science fiction film. Självklart så har jag ju med min filmkamera också. Så jag kan dokumentera allting konstigt som händer mig. För det är konstiga saker som händer mig hela tiden. Som hon som är där ute nu. Skulle man finna sig strandad i en skog? Mycket bra med sig ett Minecraft-svärd. Alltid beredd på att försvara sig. Mycket viktigt. Den tar man med sig. Ifall saker går lite hett till. Glass. Ica Basic. Helt underbar. Smakar som Cornetto. Cornetto, min favoritglass. Mycket bra med sig också, jag lovar. Det är, ta alltid med den när ni går ut. Glöm inte glassen, som jag brukar säga. Om folk har väldigt, väldigt dålig musik dit man kommer, så brukar jag ta med min lilla MP3-spelare så jag smidigt kan liksom sitta och lyssna på mycket bättre musik utan att någon märker någonting. Så jag tar med min lilla MP3-spelare och smyger igång lite musik som ingen märker att jag sitter och lyssnar på. Och slutligen i min lilla väska så brukar jag alltid ha med mig ett popfilter. Och varför har jag det? Jo, för det är så jävla mycket värdelös musik och konstiga klädstilar och skit. Så då tar man bort den och så kan man filtrera bort populärkulturen lite grann. Man sätter dem ett örat eller ögat beroende på om det är film eller musik eller vad det kan vara, någon klädstil. Sorterar man bort populärkulturen med popfilter. Så enkelt är det. Och det är vad jag brukar ha i min lilla Evil Duck-väska. Bra tips från Swedac. Var alltid förberedd. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock.